Då är det dags för Bibelboxen. Vi ska se vilken person vi ska prata om idag. Så ska vi se. Här har vi en kvinna. Och den här kvinnan heter Debora, står det. Titta, hon sitter här under en palm. Ja, jag ska berätta lite för er om den här kvinnan som heter Debora och satt under Debora-palmen. Jag tycker det var så härligt. Hon levde i Israel och det var innan Jesus fanns, alltså under Gamla testamentets tid. Och hon var en ledare för Israels folk. Hon var en av de domare som fanns på den tiden. Och en profet. Hon pratade mycket med Gud och hörde Gud tala till henne. Hej alla! Nu är det dags för dagens bibelvers. Och idag läser vi från Matteus 7:7 där det står: Be så ska ni få, sök så ska ni finna, bulta och dörren ska öppnas för er. Ty den som ber, han får, och den som söker, han ska finna. Och för den som bultar, så ska dörren öppnas. Vi tar det igen. Be så ska ni få, sök så ska ni finna, bulta och dörren ska öppnas för er. Ty den som ber, han får, och den som söker, han ska finna. Och för den som bultar, så ska dörren öppnas. Israel kallade också henne för att de var som Israels mamma, hennes mor. Som gav goda råd och kunde hjälpa till att lösa tvister mellan olika folk. Men Debora fick också vara med om att befria folket. Det var så här att Israel hade under en tid levt under ockupation utav kananéerna som de hette. Och de klagade till Gud och de sa att det här orkar vi inte leva under, att ha en annan kung. Och Gud hörde deras rop. Och en dag så sa han till Debora: skaffa en armé så ska vi ut och strida mot fiendefolket. Och Debora ordnade med det. Med massa män som skulle ut och strida. Hon trodde på Gud och hon agerade. Och det blev faktiskt så. Gud hade lovat att hon skulle vinna. Och det fick Debora se med egna ögon också. Hon sa: Gud har gett oss fienden i vår hand och vi ska segra. Och det gjorde de den dagen. Så Israel fick bli fria under den dagen. Och det är det som är så häftigt med den här Debora. Att som kvinna på den här tiden var lite ovanligt att vara ledare. Att få leda ett folk in i frihet. Och på samma sätt så tänker jag att vi idag kan leva under olika omständigheter. Du och jag, vi kan gå igenom jättetuffa situationer där det känns som att en fiende trycker ner oss, att det blir tungt att leva. Vi kan vara ledsna, det kan vara saker vi går igenom. Men när vi får lyssna in Gud så kan han tala in i situationen och säga till dig att du kommer ta dig igenom det här. Du kommer klara det här. Och den tron tillsammans med en handlingskraft som Debora hade också kommer att ta dig igenom problemen och du kommer få se Gud segra i ditt liv. Det var det jag tänkte att vi hade att lära oss utav Debora. Tack! Tjena kids! Jag hade någon slags kortspel här, va? Men jag hade ingen att lira med. Så jag började bygga sånt här korthus. Har ni gjort det? Jag är på andra våningen i alla fall. Det är inte så illa. Trots att man är lite snickarkille, men ändå, det här är svårt. Jag tycker ni ska försöka bygga och se om ni kan slå det här. Hoppas jag inte river nu då. Jag känner på mig att ni kan det här bättre än vad jag. Lycka till! Hej! Nu har det blivit dags för pyssel. Och idag så tänkte jag att vi skulle göra såna här fiskar. Det kan vara en blåsfisk eller en rocka om man kanske lägger ner. Det beror helt på vad man vill. Och för att göra den behöver man papper. Jag har vitt papper för att jag har ögat. Och sen lite tuschpennor och en sax. Och sen också lim. Så då tar man ett helt papper. Sen viker man den. Och sen så vänder man på pappret. Och så viker man igen. Och så vänder man tillbaka det. Och så viker man ännu en gång till. Och sen gör man så hela pappret ut. Så man vänder fram och tillbaka och viker från vartannat håll.
Så att den sen blir som ett så här dragspel. Och för att göra en sån här fisk behöver man då två stycken sån här. Så då tar man en till. Då får man välja om man vill köra samma färg eller om man vill ta en annan färg. Och så gör man likadant. Man viker. Och så vänder man pappret och viker ännu en gång till. Sådär. Sen när man har sitt papper viks här så viker man det på mitten. Så att den ser ut så här. Och sen så tar man och sätter lim på de här kanterna. Man bara på lite lim. Och sen så sätter man ihop den så. Trycker man ihop den så att limmet fastnar. Så då har man halva fisken. Då gör man likadant med den andra. Man viker på hälften. Sådär. Sätter på lite lim. Och trycker ihop den. Sådär, så har man då två halvor. Så nu ska vi sätta lim på hela den här kanten och sätta ihop med den andra. Sådär, och så sätter vi lim på den sista kanten här. Sådär. Så då har vi nu våran kropp då. Och det man behöver sen är att göra ögat och stjärtfena heter det. Så då tar man vilken färg man vill ha på den och så klipper man bara ut hur man vill att fenan ska se ut. Så då vill jag att den skulle se ut så där. Sen viker man den bara lite grann där i slutet. Sätter lite lim på. Och så får man sätta fast den bara i något av de här väcken som blir här. Så att den sitter fast så där. Och sen så tar jag och vänder på den så att man inte ser att den är fastlimmad. Och så tar jag och klipper ut ett litet runt öga i pappret. Och så tar jag mina tuschpennor och färglägger den. Så jag gör en liten pupill först. Och sen så vad jag vill att den ska ha för färg på ögat. Så nu valde jag att ha en lila. Där. Sen tar man sitt lim. Limmar på ögat. Och sen sätter man den på kanten här. Sådär, så har man en fisk. Så nu kan ni ta och testa att göra det här hemma. Hallå, Singsong, Fjasse här. Vet ni, i natt har det hänt saker. Det har hänt mycket saker ska jag säga. Ja, alltså jag har såg och upptäckte att det hade varit såna här jottor i mitt kylskåp i natt. Ja. Ja, men då kan ni undra, hur kan jag veta det? Jag är ganska så smart. Jag kanske inte ser så smart ut. Men jag såg, vet ni hur jag såg det då? Jo, för jag såg att det var ostbåge utanför. De har ställt bågen utanför, kört dit och sladdat. Och sen hoppat in i kylskåpet och ätit upp all osten. Och så hade jag kommit och skrämt dem så de glömde ostbågen utanför. Mm. Det ser ni. Så kan det vara. Kanske ni har lite ledtrådar om det är några osttjuvar i ert kylskåp. Hej då, Singsong!